för att skapa en ny familj. Vi går till New, vi väljer Family, och när vi gör det så får vi välja bland en massa olika mallfiler. De här följer med Revit. Och det finns många, därför att det finns många olika typer av objekt. Ni ser att det finns electrical equipment och så vidare. Det finns ganska avancerade verktyg här. Den som jag tänker använda, som är väldigt generell, den heter Metric Generic Model. Det är en allmän mallfil som funkar till att göra det mesta. Jag kan i efterhand lägga till den i den kategorin jag vill och ange de inställningarna. Så jag kan börja med den här. Nästan oavsett vad jag ska göra. Vi väljer Open. Och nu kommer vi in i det här familjeläget. Ska ni göra ett bord så kan vi göra precis som jag gjorde innan. Vi kan göra först och främst en extrusion. Och jag gör det först och främst i den här som heter Ref Level här. Ref Level är motsvarar vår planvy som vi är vana att se i projektet. Under i Ref Level så kan jag rita min kontur. Jag använder rektangelverktyget för jag tycker den är check. Och så ritar jag ut här. Vi ser att det här blir ett otroligt stort bord. 4 x 2,5 meter. Det är alldeles stort. Jag kan då dra ihop det här och få det till att bli mer lagom. Innan jag accepterar det här så kan jag gå till 3D-byrån och titta om jag vill, men jag behöver inte göra det, utan jag väljer bara finish här. Så. Nu kan jag gå till 3D-byrån. Här har vi min bordskiva då. Tittar vi i sidovyerna så får vi en uppfattning om var den här har hamnat på skärmen eller i modellen. Och den har hamnat ganska långt ner. Jag gör så att jag flyttar upp den. Jag flyttar upp den hela vägen upp. Det ser bra ut. Vi kan gå tillbaka till Ref Level och här kan vi skapa de här bordsbenen som vi gjorde. Jag väljer Create och jag väljer Extrusion igen. Nu väljer jag att rita ut de här. Så. Och vi kommer ihåg, vi gjorde den här övningen förut med speglingen i grupperna. Vi kan göra på samma sätt här. Jag tar mitt bordsben och jag väljer att spegla det över den här referensplanen som vi ser på min skärm. Vi kan gå tillbaka till 3D-byn. Ser vi här att vi behöver nog kanske justera de här också. Vi ser det ännu tydligare när vi går hit till en sidovy var vi står någonstans. Tänk nu på att det här planet som jag ser längst ner här, det som heter Ref Level, det är det som bordet kommer att placeras in på. Så att det är vettigt att ha benen så att de börjar vid det planet. Då kommer de liksom hamna direkt på marken direkt. Eller på golvet, ska man kunna säga. Ja, själva grundgeometrin, mycket enkelt. Det som vi kommer in på nu, det är att skapa olika referensplan för att styra upp de här geometrierna som vi gjort. För att när vi skapar motsättningarna mera, så ska vi aldrig motsätta direkt till geometriens kanter, utan vi ska lägga till referensplan som styr geometrin. Exempel på det. Vi väljer Create Reference Plane. Jag lägger ett referensplan här. Jag lägger ett referensplan här. Jag lägger ett referensplan här och jag lägger ett där. De här 4 referensplanen ska användas för att styra upp bordets kanter. Och jag börjar med att ställa mig till ett annat visningsläge. Det är som lite shaded här. Så, nu ser jag lite bättre. Så, jag börjar med att dra bordets kant ut till den här tills jag får upp ett litet hänglås vid linjen. Och där låser jag det. Vi tar den övre och så låser jag fast den där också. Vi tar den högra, låser fast den. Och vi tar den vänstra och låser fast den. När jag nu flyttar på mina referensplan så kommer jag också att styra bordsskivan. Det första som jag skulle vilja lägga till, det är en symmetri. Så jag ritar en motsättning här. Så. Och på den motsättningen så trycker jag EQ. Equal. Vi tar den andra. Och så tar vi EQ. Då kommer de alltid att vara på samma avstånd kring den här mittaxeln. Så drar jag i den ena så kommer jag dra i den andra. Så. Då kommer de att följa med symmetriskt hela tiden.
Det är det som den här EQ-funktionen gör. Ja. Om jag sedan vill lägga till en parameter för längden. Jag vill align dimension. Så. Så tar vi där uppe. Och så en här. Så väljer vi den översta. Och så väljer vi label och add parameter här uppe. Det vill säga vi klickar på måttet och då får vi upp en liten ruta här uppe. Här ska vi titta efter den. Väljer label och add parameter. Och så väljer vi här. Jag kan bara skriva L, för det funkar ju på alla språk. Så. Vi tar den högra. Det blir bredden, så jag väljer label här uppe, add parameter, och så kan jag skriva B, bredden, det funkar. Så. Nu kan jag styra de här parametrarna. Och jag kan göra det genom att klicka på dem och skriva in ett annat där. 1000 gånger 500. Så. Nu förstår vi vad jag kan, hur jag kan använda mina parametrar. Och det här kan jag använda även inne i Revit för att styra dem här. Mm. Jag ökar upp de här igen. Skriver jag kanske 1000. Så. Och så 2000. Och sen så går jag tillbaka till det visningsläget som jag var innan, wireframe. Och här kan jag lägga till ytterligare plan. Vi ska göra plan som styr de här fötterna också. Och även avståndet från kanten ut till fötterna. Mm. Jag kan välja create. Jag väljer referensplanen. Jag gör en här. En här. En här. En här. Och sen ska jag göra lika många till. Nu blir det ganska mycket plan helt plötsligt. Så, där. Där. De här planen ska ringa in de här grejerna som jag har gjort. Så att jag tar dem och ansluter dem till planen också. Så. Så. Så där. Så det jag egentligen skapar här, det är en referensgeometri. Det här referensplanen alltså. Som jag sedan fäster upp mina. Geometrier till de fysiska sakerna. Så. Sådär. Och sen så tar vi och låser fast den i planen på alla sidorna. Jag ska, efter att jag har låst fast alla de här, skapa en parameter som anger bordsbenens tjocklek. Så. Jag väljer align dimension. Tar ett mått däremellan. Ett mått däremellan. Ett mått däremellan. Och ett mått här emellan. Nu har vi gjort alla, va? Det behövs inga mer. Vi kan markera alla de här samtidigt, de här måtten, och vi väljer add parameter och vi kan skriva bordsben här. Så. Vi ser att nu blir de alla samma. Jag vill sedan göra en parameter som anger överhänget här. Jag gör det här. Så där har vi gjort fyra stycken sådana. Och de fyra kan jag markera. Välja add parameter. Kalla för över. Till exempel. Så. Nu är alla de styrda också. Nu är mitt bord ganska bra uppstyrt. Så jag har gjort en hel del parametrar för att få det här att fungera. Vi tittar på en sidovy. Och jag tänker mig att vi ska lägga till ett par plan även i den här sidovyn. Vi går till create, vi väljer reference plane, sådär, vi låser fast den i den översta, vi skapar ytterligare ett reference plane, lägger det här,
låsa fast den under den skivan i den. Så. Och vi ser till att låsa fast benen i det här referensplanet också. Så. Låser vi fast dem där. Så. Vi kan lägga till ytterligare en parameter här som blir höjd på bordet. Här blir label, add, då ska vi på, blir det bra. Och sen så kan vi göra en parameter för bordets tjocklek också, som då blir T. Så, nu har jag faktiskt styrt upp alla de här parametrarna och gjort mitt bord färdigt. Innan jag laddar in ett projekt så väljer jag att spara det, så jag kallar det för. Nu har jag säkert under min mapp här, som jag säkert många bord. Bord? Nej, det hade jag inte. Jo, där inne ska jag lägga. Bord. Nej, det verkar inte så här. Det bord. Bra. Så, då har jag rensat. Sådär då. Vi kan titta på det i 3D. Se hur det ser ut. Det ser bra ut. Så vi provar att ladda in det. Jag kan lägga det här. Och vi kan gå till 3D-vyn för att se lite vad som händer med mitt bord. Vi väljer Edit Type som vi har här. Och här ser vi alla de parametrar som jag har skapat precis innan. Vi har B, bordsben, höjd och så vidare. Vi skriver att bordet ska vara 3 meter, det ska vara 200 mm tjocka ben. Höjden på det ska vara 800, längden ska vara 1000. Tjockleken på skivan ska vara 30 mm och överhänget 150. Så tar vi Apply. Då ser vi att det anpassas. Jag kan få det här att växa eller krympa precis så som jag ställer in. Det är den första